3312 i matte 2b och matte 2bc och 3168 i matte 2a Beräkna de kända sidorna i trängen Så ni ser trängel där. Pythagoras sats säger så här kvadraten av den första kateten och kvadraten av den andra kateten summan, det summan är lika med kvadraten av hypotenusen. Då har vi x upp till 2 adderar med. Den här är en kvadreringsregel, så har vi x upp till 2. Jag, jag kan göra så. x upp till 2 adderar med. 2 gånger 14, det är 28. x adderar med 14 upp till 2. är lika med 34 upphöjt till 2 som jag ska göra 0 högerled. <laughs> upphöjd till 2, inte grader. Upphöjd till 2. Minus 34 upphöjd till 2. Så har vi 2x upphöjd till 2. adderar med 28x. Eh, om jag räknar där nu då. 34 upphöjd till 14 upphöjd till 2. Uh, Minus 34 upphöjt till 2, så fick jag negativ 960. Negativ, inte positiv. Var är min? Negativ där. Negativ 960 Eller kan med 0. Den här blir 0. Då så, om vi dividerar båda led med 2, så får jag x upphöjt till 2 adderat med 14x. Suttare här är det med eh, 4 och sen 16. 480 det är lika med 0. Så att om jag har x mycket formell nu är jag negativ 14 dividerat med 2. Suttare här är det med 14 eh, dividerat med 2. Och på till två. Subtraherar vi med negativ 480. Då har vi sju, eh, negativ 7, 7 plus minus 49. Adderar det med 480. Vad blir det? Okej, okay, så tar jag min räknare Nu då har jag roten ur 49. 49 adderar det med 480. Då fick jag 23. Så har jag negativ 7 plus minus 23. Jag behöver bara den eh, x som är positiv. Det är 18. Negativ 7 plus 23 är 18. Nej! 16 ska det vara. 16. 23. 22, 23. Okej, den här är 23. Vad blir det? 23 plus 14? 37? Nej, det kan det inte vara. 27. 27 ska det vara. 16. Varför 23? Varför skriver jag 23 där? Förlåt, det var inte meningen. Det här är 16.